Jag heter Majken Karlström. Jag är från Åland och jag är 19 år. Den moderna Lucian tycker jag ska kunna stå på sina egna ben och vara självständig och vara positiv och sprida en god stämning omkring sig. Jag har ställt upp som Lucia-kandidat för att jag tycker om att sjunga och så tycker jag att det är en jättefin tradition. När du är trött, du vill fly och koron viskar att din dag ska aldrig gry. Jag är hos dig. Känn handen kring din hand. Var stilla, var ej rädd.